Då var det dags för fight. Välkommen till Boxholm. I ena ringhörnan tungviktan på 1 kilo original Boxholm. I den andra hörnan här, lilla utmanaren på bara 500 gram men med 38% fett, äkta Boxholm. Box! I see why. Oh, you see why? Yep. Två hårda ostar som river varandra. Varför? Jag meddelar att tillverkningen ska flytta 70 mil norrut, men behålla namnet. Jag kan ju inte flytta en ost härifrån och kalla en Boxholmsost. Exakt. Kan två olika ostar verkligen heta Boxholm? Arla la ner mejeriet i Östgötska Boxholm 2019, bygdens stolthet sedan 1890. Det enda Boxholmsborna hade att leva för, det enda som gav dem människovärde. Klart folk blev förbannade. Ost ska vändas, inte flytta. Ska ost ja, okej. Men flyttas? Nej, flyttas, tyckte Arla. Original Boxholm tillverkas nämligen numera i Östersund. Välkänt fenomen detta. Arboga pastej tillverkas i Tranås, Västervik senap i Eslöv, Onsala korv i Borås, Falu rågrut bakas i Filipstad, Lönneberga skinkan tillverkas i Malmö, Mariestad, Norrlandsguld och Mellerud bryggs alla i Grängesberg, och Stockholmsveckan görs numera i Visby. Så det här är inget nytt, men den gamla ägaren är ändå ledsen. Och när vi gjorde upp affären så lovade han att det här ska leva vidare som bolag. Allting var positivt. Han har lagt ner själ och hjärta i ett företag i årtionden. Men gråt inte, gamle man. Din ost lever ju kvar och smakar lika gott som förr. Eller? Det är bra ost, det är rena fina smaker. Men det kanske saknas den där riktiga Boxholmskaraktären. Och den jobbar vi på att få dit. Va? Är det Halloween? Har han klätt ut sig? Eller ska han skjutas iväg i en kanon? Jag vet inte. Men okej, smaken försvann alltså på vägen. Och det är inte bara Arla som har betett sig lite konstigt här. Kommunen lovade i samband med försäljningen att inte starta konkurrerande ysteriverksamhet i lokalerna. Och sen sålde de ändå nästan direkt vidare fabriken till Glade Bonden. Ja, vi är jätteglada från Glade Bondens sida. Det har ju varit en dröm under 4-5 år att äga ett mejeri. Och nu gör vi det och så ska satsa rätt hårt här i planen. Ja, okej. Så det där är alltså den glada bonden i Boxholm. Inte så glad ändå med mina mått mätt. Så gör honom glad. Tack. Det där, vi har jobbat med bilden i Photoshop i 3 arbetsdagar. Det gick ändå inte att få honom glad. Men man började alltså göra ost i Boxholm igen och man döpte den till äkta Boxholm. Förvirrande att Boxholms största landmärke nu är en ostformad cistern som hyllar en cisternformad ost från Östersund. Arla tycker att det här är varumärkesintrång och att risken för sammanblandning är enorm. Men kan man förväxla de här två ostarna? Det tror jag inte Glada Bonden. Vad har han på jackan förresten? Är det en logga? Zooma in. HB Genetics. Vad är det för företag? Det är tydligen försäljning av tjursperma. Okej, jag lägger mig inte i vad du gör på din fritid. Men tvätta händerna innan du börjar ysta, du glada bonde. Vad är det som händer? På ena sidan ett gigantiskt, numera danskt företag, Arla, som inte bryr sig om arbetstillfällen, små orter eller om osten smakar lika bra. På andra sidan, den lilla orten, hantverket och världens minst glada bonde. Det här börjar bli lika kletigt som en fondykväll hos min sydkoreanska vän och kollega Tasty Hon. Det är helt rätt, Christian. Helt rätt. Det är helt rätt. Ost ska vändas, inte flyttas. Kan man köpa rätten till ett ortsnamn? Det får domstolarna avgöra när detta nu ska upp i rätten. Men smaken av lokal hantverkstradition, den kan man inte köpa. Den stannar i bygden. Det här bakar ingenting. Det här är fan typ hushållsost. Varför har vi lagt en massa energi på det här? Herregud. Vi går vidare.